Vad ska alla drömma? En sak är säker, du är ju bättre på att sparka boll i alla fall. Absolut. Det kan vi säga. Och på midsommar, då ser vi dig på Ekhagen Live. På Ekhagen Live. Det ska bli grymt kul. Ja, verkligen. Ja. Så missa nu inte. Träffa Adam Englund. Se en uppträdare på Ekhagen Live på midsommar här i Borås.